Vi har kommit fram till instinkten eller psykosylomorfismen urbanum. Urbanum betyder storstadsmässig eller artig och älskvärd och syftar på utåtvänd energi och social natur med fokus på människor. Jag har gett urbanum det alternativa namnet orationem som betyder vältalig och syftar på hög verbal förmåga. Urbanum är den mest människoorienterade och rastlösa psykosylomorfismen, vilket är anslutet med deras utåtvändhet och energi för social aktivitet, hjälpa andra och bemästra den sociala världen. Så det är det centrala som jag ser det för urbanum-energin. Att ge mänsklighetens organism en funktion som försäkrar sällskaplighet, hjälpsamhet och hög social energi. Bakom detta intresse finns även en drift eller önskan om att anpassa sig utefter andras förväntningar. En uppoffring av den egna identiteten till förmån för andra och kulturen. Detta betyder inte att de nödvändigtvis är ödmjuka då deras anpassning är grundad i ett bekräftelsebehov. Deras höga energi och sociala natur gör dem snarare tävlingslystna om att vara oumbärligast och bäst. Urbanum har följande två svagheter. Den första svagheten är att dess energi för människor och anpassning kommer på bekostnad av egen substans. Detta leder till substanslöshet och kan leda till enorm ytlighet och tramsighet i det att urbanum-individer hjälper och producerar åt kulturen och människor utan att veta vad som är väsentligt. De är lätta att tycka om på grund av deras glädjespridning och förmåga att underhålla andra. Men de prioriterar det som säljer och som ger intryck av framgång och aktivitet framför riktig näring som är väsentlig. Dessa ytliga värderingar har, särskilt i modern tid, blivit enormt destruktivt för samhället, där reklam som etablerar nya ytliga värderingar kring mode som ger status erövrar mer väsentliga värderingar. Mer pengar spenderas till och med på marknadsföring än på själva produktionen av varan, vilket leder mig till den andra svagheten. Den andra svagheten är att deras sociala natur stöds av en rädsla för att bli socialt kritiserade. Så precis som i marknadsföring fokuserar urbanum på att manipulera, hypnotisera och ersätta förnuftiga värderingar och mänskliga särdrag med propaganda för det som enbart är skenbart attraktivt och glatt. Deras höga utåtvända energi som naturen försett dem med för att kunna vara mest sociala har som bieffekt att det även genererar en uppeggad tramsighet som även får övertag i den sociala sfären och i underhållning framför det som andra har att bidra med. Denna uppeggade energi och verbala förmåga med tävlingsanda kan även leda till kritik och skvaller mot andra. Både som en form av förtal och att använda andra för att höja upp sig själv i den sociala miljön. Urbanum-individer är intresserade i människor och pratar alltid om någon, vare sig det är med respekt eller förtal. Men i sitt bekymmer med hur andra ser dem har de även behov av att kontrollera närastående, så att dessa reflekterar bra på dem själva socialt. De behöver inse sin egen substanslöshet och kontakta sitt eget djup. Våga visa sig utan en socialt polerad mask. Bry sig mindre om vad andra tycker om dem och upphöra med sin rastlöshet och behov av att producera. Social aktivitet och social intelligens med fokus på människor och hjälpsamhet är dock nödvändigt för att den mänskliga arten ska producera stresståliga politiker och medicinläkare som ibland jobbar dygnet runt för att stödja samhällets befolkning. Och för att sådana människor ska fungera måste inåtvändhet ofta uppoffras för att kunna gå till handling. De bästa läkarna är förmodligen urbanum. Många omtyckta politiker har även varit urbanum, såsom USAs presidenter John F. Kennedy, Ronald Reagan och Barack Obama. And so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. Because that goal will serve to organize and measure the best of our energies and skills. Because that challenge is one that we're willing to accept, one we are unwilling to postpone, and one we intend to win, and the others too. Kennedy och hans hustru anslöt sig till media och populärkulturen, likt popsångare och filmstjärnor,
som påverkade modetrender och blev föremål för ett flertal fotospridningar i populära tidningar. Kennedy var den första presidenten som bad att de skulle sändas live och utnyttjade mediet väl för att bli omtyckt. I am not going to exploit for political purposes my opponent's youth and inexperience. Ronald Reagan var även en skådespelare och Barack Obama kallas ofta en exceptionell talare. That's why anyone who threatens our values, whether fascists or communists or jihadists or homegrown demagogues, will always fail in the end. Och eftersom urbanum-individer är bra talare och har talang för att göra sig själva omtyckta, är de även bra på social propaganda. He's General Omar Anoki, Sky Marshal everyone loves. And gives us strength to go and win this war. And at last night's war rally, he thrilled audiences all across the Federation with a pounding rendition of his latest hit, A Good Day to Die. Fight for what is right, a noble sacrifice. When duty calls, you pay the price. For the Federation, I will give my life. It's a good day to die, when you know the reasons why. Citizens, we fight for what is right. And hey, citizen, now you can celebrate Sky Marshal Anoki and support our war effort at the same time, because it's always a good day to buy. I will give my life. For the Federation, I will give my life. Would you like to buy more? Ted Cruz, Hillary Clinton och vår före statsminister Fredrik Reinfeldt är fler exempel på urbanum-politiker. En svensk urbanum-individ som är väldigt folkkär just nu är den politiska kommentatorn Marcus Oskarsson. Marcus, du har ju fått väldigt mycket uppmärksamhet och beröm för dina partiskolor. Anser jag också att du gör partipolitik spännande och ganska lättfattligt. Har du själv saknat det genom åren? Ja, det har jag faktiskt gjort. För det blir mycket budgetregler och strama personer som kommer in. Och då byter ju folk kanal. Och då roligare att se Hacke Hackspett på Cartoon Network. Men politik är roligt. Ja. Det kan ibland vara svårt att skilja urbanum-individer från fiduciam-individer, då båda tenderar att ha många talanger, är nästan alltid muntra och vänliga, är anpassningsbara, är intelligenta men ytliga och gillar att prata. Jag skulle inte bli förvånad om fiduciam och urbanum är vanligast bland de som har eller betraktas ha högst IQ. Skillnaden är att urbanum tar på sig mer ansträngningar och är betydligt stresståligare, vilket gör dem mer lämpliga i ledarpositioner än fiduciam. De vill också gärna ha en överblick och kontroll över andra på grund av stark social medvetenhet. Fiduciam är mer icke-konventionell, opraktisk och släpphänt eller tolerant med andra. Urbanum befinner sig inte bara i centrum för det sociala, de representerar även centrum för aktivitet och ombytlighet och rörelse i arten. Sapientiam-typerna är mer fysiskt passiva och morem-typerna är mer kulturellt stela, medan gratum-typerna, särskilt urbanum, uttrycker mest storstadsmässig aktivitet. Urbanum-individer är bra på att prestera och brukar få bäst betyg i skolan. Som gratum-typ är urbanum naturligtvis även en stark underhållningstyp. Så skådespelare och skådespelerskor, komiker, artister och så vidare, för att inte tala om YouTubers, är vanliga bland urbanum-individer. The X-Files are cases that have been unsolved, either by local law enforcement officials or police, and they call in the FBI. And you play an FBI agent. And I play an FBI right. agent who happens to have an undergraduate degree in physics and is a medical doctor, Right. as well, for the sake of exposition. And you have a partner. And I have a partner. In the show. Om vi börjar med kvinnliga exempel så är Gillian Anderson en bra utgångspunkt. Och även hennes karaktär Dana Scully från tv-serien Arkiv X som exempel på urbanums rådighet, lojalitet och energi. Scully är även utbildad läkare, en karriär som är vanlig bland urbanum-individer. Hon är skeptisk och rationell, men inte trångsynt. Och hennes obekvämhet med sin partners icke-konventionalitet visar kontraster mellan fiduciams introverthet och urbanums sociala orientering. Can I see your badge again? Agent Mulder, can we have a word a second? Excuse me. What is it? What is it?
Mulder, have you noticed that we're on television? I don't think it's live television, Scully. She just said... But it's a camera, and it's recording. It's recording everything that you are saying. Do you understand that? I just want to make sure that you're clear on that. I'm clear on that, Scully. My point being, Mulder, that we are on a case. Yeah, this presents an opportunity. I feel we're very close here, and the possibility of capturing concrete proof of the paranormal, of a werewolf in front of a national audience, even an international audience, what's not to love? Oh. Look, Mulder, if you want to talk about werewolves to me, you can knock yourself out. I may not agree with you, but at least I'm not going to hold it against you. But this, Mulder, this could ruin your career. What career? Scully, I appreciate it. You don't want me looking foolish. I do. I appreciate that. I don't want me looking foolish, Mulder. Gillian Anderson betraktades inte som en potentiell sexikon när hon fick rollen, vilket är vanligare bland libidinem-kvinnor. Men före Gillian Andersons kändisskap fanns det redan urbanum-kvinnor som fått sexsymbolstatus. 2 exempel är Marilyn Monroe och Sharon Stone, trots att jag hade förväntat mig att de skulle vara libidinem. And we all lose our charms in the end. We're cut or pear-shaped, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. Won't regret it. Come and get it. Oh, no one is near. I like to be more outgoing because that's what I have to express, and so I try to keep it general. I try to. Even if I feel like it or not, I'll try to make the effort to make contact with people around me. Skillnaden mellan urbanum och libidinem kan vara lika svår att definiera som skillnaden mellan urbanum och fiduciam. Men urbanum har bättre självkontroll, prestation och taktfullhet än libidinem. Libidinem är oftare inblandad i skandaler. De urbanum-individer som liknar libidinem mest är de med corpus sekundär, som gör dem mer mjuka och känslomässiga. Meritum och excitium sekundärt gör dem mer socialt tävlingslystna. En annan kvinnlig urbanum-skådespelerska är Claudia Black, som också spelar en stark men lojal karaktär i science fiction-serien Farscape. Ladies and gentlemen, the beautiful, the talented Miss Claudia Black. Thank you. Hello, I play Officer Aaron's son, and she is born and bred to be a soldier. The minute this one comes into her life, she's thrown out of the peacekeepers. Peacekeepers, those are the bad guys. Are they? Yes, they That's are. debatable. No, it's not. Let's not talk about it right now. You see, this is why you don't want to be a peacekeeper. They hit people and they shoot things. But it's fun to shoot things. No! Oh! Carla Gugino kan också vara urbanum. Bland manliga skådespelare kan nämnas Michael Emerson, Ian McDiarmid, känd som kejsaren i Stjärnornas krig, och Kyle MacLachlan, känd som agent Cooper från tv-serien Twin Peaks. Alla väldigt omtyckta skådespelare. Urbanum befinner sig mitt emellan Misericordia och Libidinem i fråga om hedonistiskt nöje och njutning. Så urbanum-individer kan luta åt ett mer pryda eller åt ett mer hedonistiska beroende på konfigurering. Men de är alltid mer intresserade i nöje än Misericordia, även om självkontroll kan komma i vägen för intimitet. Ett exempel på en hedonistisk och sexuell urbanum är porrskådespelaren Evan Stone, känd för sin humor. Hi, I am Evan Stone. Oh, hold on a second. It's not the guys pick the girls pick the guys they want to work with in porn, right? That's really how it works here. So getting it all in perspective. Here's the thing. I'm one of the porn guys, if not the only porn guy that never took himself too seriously in the job. And that being said, it got me this longevity just because it's a job that could be over tomorrow. I'm really the luckiest guy in the fucking world to be having this job. There's so many more guys better qualified than myself to do this, yet I got the job. And so I'm here, and every day it's a blessing. So that's it. Knowing that, going into work, how can the job be hard? It's like a professional baseball player, man. He just doesn't even think about the game, just walks in and picks up the bat, out of the park. That being said, I'll probably spend a lot of time crying today with clown makeup on, in the corner, just waiting for that hard on. It's crazy, because I was always a little off kilter. I was a male stripper for 10 years before I got into porn. I've been doing it for a long time. After 10 years, I believe it's a decade, so I got an easy decade in. Plus
probably like almost a half another decade in there also, but it doesn't really matter because it's a hierarchy here. Until Ron Jeremy dies, Game of Thrones, I can never move up in rank, and so I think the guy's gonna live forever, but when he does finally die, I'll just be too old to enjoy being a king. Crazy. Ett annat exempel är den peruvianske fantasykonstnären Boris Vallejo som först tänkte bli läkare. Han var även bodybuilder och målade i början erotiska motiv med sin första fru och sin egen kropp som modeller. Hans målningar fokuserar mer på vacker form och underhållning än djup och substans. Och han har gått mer ifrån de erotiska inslagen, vilka hade en viss substans, till mer ytliga muskulösa kroppar. Han gillar att tävla eller samarbeta i studion med sin nuvarande fru och är mer social än många andra konstnärer. A couple of weeks ago we got together in the United States. We all said, okay, let's think about what we're going to be doing and how we're going to be doing it and so on and so forth so that we will be prepared. Well, guess what? When we came here, changed it entirely. I really enjoy being at a place like this. Number one, I just love being surrounded by other artists. Urbanum-individer kan vara nördiga och framstå som inåtvända i deras intresse för form och underhållning, eller för intelligent social status och kulturell produktivitet. Mark Zuckerberg, skapare av Facebook, och Dick Harrison, svensk professor i historia, är exempel. Michael Emerson spelar ofta introverta karaktärer, och fantasygenren betraktas ofta som nördig och eskapistisk. På grund av det kan de ibland förväxlas med mer Sopiantian-typer än bara fiducian, som till exempel Abstractum. Oh my god. Berserk Volume 4. Eftersom Abstractum ofta kan se liten och ungdomlig ut, trodde jag att YouTubers som Chibi Reviews, som recenserar anime och manga, var en Abstractum. Holy shit! Holy shit! This fucking series, dude! Oh! Men jag tyckte det var lite underligt att en Abstractum, som lutar åt minimalism och substans, skulle samla på sig så mycket prylar och dessutom använda sin energi till så många videor utan substans. Abstractum-individer kan ha en samling med anime och manga, men de är ofta kräsna och tramsar inte runt med det. Det var när Chibi började prata om att han inte ville ge folk negativitet eller hårda åsikter som det blev uppenbart att Chibi var en urbanum. Many people on YouTube hate honesty. And to be completely frank, any YouTuber that makes videos and one day they upload a video that has a very harsh, opinionated video tend to lose viewership. And the reason for this is because not many want to hear negativity. They don't want to hear something that goes against what they want to hear. What people want, for instance, an opinion. For instance, they want an opinion that's positive about what they want instead of something that might be negative. When you make videos that are being completely honest, but many tend to dislike your honesty and you lose viewership for you, it could overall hurt the YouTuber's channel. The YouTuber would rather be completely dishonest and say something that everybody wants to hear instead of what people don't want to hear, because that would mean that he would get more viewership. And this is something very personal that honestly I've been thinking of talking about all of last year, but it's just something I couldn't do. Because honestly, I was weak-willed and I didn't have the strength to do it. It really affected me last year, and one of the big things besides personal problems that affected me was the fact that I couldn't be honest about things I disliked. I really hated myself and was disgusted with myself when I sat and, looked at myself, analyzed how I am on YouTube, and how I realized if I make any video that, usually people disagree with, they tend to dislike it, and then the viewership falls. And then, in turn, that makes it to where, not many will want to subscribe. So because of this, I was disgusted with myself because I would avoid making videos like that. I would completely avoid ever saying anything harsh, like, saying, the reason why I dropped this series is because of this. I just, wouldn't say nothing. And I was completely disgusted with myself last year with some of the things. And just seeing the general reaction of a lot of shows I reviewed last year when I disliked something and people were upset with me, it just made it overall just even more apparent to me. Like, people don't want honesty. But people don't want honesty,
But I was getting more and more disgusted with myself. I was getting depressed. I was getting angry. And honestly, I didn't even want to really do YouTube much because I was that disgusted with myself. And over the past year, as you noticed, my schedule has been completely fucked. It was ruined, and I didn't upload as many videos anymore, and I just didn't discuss as much as I used to do. And the reason for it was because I was depressed. And because of that was because I couldn't be honest about things I disliked. Ytligheten och substanslösheten i mycket underhållning, inklusive både Hollywood och japansk animeindustri, beror ofta på att urbanum-individer inte bara ligger bakom produktionen, men även ofta är dess målgrupp. Människor gör oftast konst och underhållning för folk som är som de själva, för likasinnade. Och urbanum-individer är arbetsnarkomaner som ofta producerar mest, som den svenska YouTubern PewDiePie. Now, if you watch my older videos, I might seem a lot happier. I might seem a lot chipper, a lot more positive. And that's because I faked it. I thought that for people to want to watch my videos, I would have to be happy. I would have to force positivity. And I think it's safe to say it worked. I think a lot of people on YouTube are drawn to positivity, and I think a lot of YouTubers are aware of this, and that's why they're forcing positivity on YouTube. But the thing that I realized after doing YouTube for 2 years, forcing positivity is fucking exhausting. There were times where I recorded myself playing video games, absolutely hating the game, and just forcing that I would enjoy it. Just pretending that I'm having fun, pretending that this game that I'm playing isn't actually a piece of shit. But people bought it, you know? People loved my old videos, and I think people still feel a lot of anger towards me that what would happen was that I would play the game and be like, yeah, where's game? Immediately as I hit the stop recording button, I would just be in a shitty mood, you know? Because I didn't have fun at all. And you might think, well, it's his job to make videos. If he has to fake it, he should just do it, because I want to see him play Happy Wheels. To some extent, I think you're right. But also what I realized was that it's soul crushing. It's extremely soul crushing to do that, to keep that up for a longer time. And I realized if I'm going to keep making videos, I'm just going to have to be more honest and say, well, this game was shit. I'm not going to play it. Or at least make that the entertainment, the fact that the game was shit. Which doesn't always work, you know? Bear Simulator, but it makes me happier and it makes me hate myself less. So hey, what can you do? Urbanum-individer i sin sociala och människoriktade tendens är ofta engagerade i välgörenhet. PewDiePie, eller Felix som han heter, har ägnat sig åt olika välgörenhetsprojekt sedan han startade sin kanal. När fansen röstade fram honom till King of the Web donerade han hela prissumman till Världsnaturfonden. Som väldigt sociala, vältaliga och ofta välgörenhetsorienterade är urbanum-individer även vanliga inom religiösa kretsar, som amerikanska megapastorer eller tv-predikanter. Några exempel är den kristna debattören William Lane Craig, Joel Osteen och även muslimernas Dr. Zakir Naik. Darwin's theory has not been proven. We have not been created from ape. There are hundreds of scientists who speak against that, and Quran speaks against that also. Quran says the first man was Adam, peace be upon him. Inshallah, they'll discover it 100 years afterwards, or maybe 1,000 years afterwards. Deras underhållningstendens och undvikande av negativitet gör dem lämpade för komedi, som komikern Jerry Seinfeld eller den svenska underhållaren Jonas Gardell. All the award shows on TV. Honestly, it is beyond me that we feel the need to set aside a night to give out these Jag-Off bowling trophies 6 times a year, so all these people can pat each other on the back about how much money they're making, boring the piss out of half the world. And if I hadn't already won all these awards, I would not be talking like this. The truth is that the comedians should be the only one getting awards. We're the only ones that have to actually think of something original and funny and interesting to say. You know how hard that is? You know how hard it was just to write what I'm saying to you right now? It was hard. This took a long time. But we can do it. We can do it. La bussola
deras röstförmåga är Urbanum-individer även väldigt vanliga bland musiker, artister och låtskrivare. Några exempel är Sting, Lasse Holm, Måns Zelmerlöw, Danny Saucedo, Martin Stenmark och Yohio. Jag har alltid varit väldigt hård mot mig själv. Och det har också varit en drivkraft, men samtidigt så i den här jakten av att vinna saker så tappar man bort det viktiga. Det blir så mycket yttre faktorer, och speciellt i ett arbete där man jobbar, man är ytlig liksom. Det är yta som gäller, och det knuffade mig in i ett hörn som jag trodde att jag var bekväm i, men nu när jag tittar i backspegeln så inser jag bara att jag inte varit mig själv på alldeles för många år. Man börjar se på sig själv utifrån andra. Jag börjar titta på mig själv genom andras ögon, och jag börjar döma mig själv efter mina prestationer. Och det är livsfarligt, för då är det jag gör som gör den jag är. Och så är det ju inte. Jag är ju den jag är, och det jag gör ska inte påverka. Nej, men jag tänker nog inte tillbaka på saker och ting jag har gjort. Utan som nu för några veckor sedan, då var jag med i den här Melodifestivalen. För mig, jag minns inte att jag varit med där. Det är klart jag minns det, alltså bilden, men inte emotionellt. Utan nu, då är det nästa grej som nu, liksom, nu den här skivan och de här låtarna. Då är det som gäller. Eller, jag tycker det är en fantastisk drivkraft. Men såklart en nackdel ibland när man kanske ska ta lite lugnt ibland och bara njuta av situationen. Well, I think most things, you can always find humor in most things in life. So I think I am quite a happy guy for starters, and then I just try to be optimistic and find fun stuff. Okay, what is your favorite thing about being an artist? It's meeting a new audience all the time, being on stage, doing what I love the most, which is singing. And also, for me, I've always been quite a shy guy, and when I get up on stage, something happens, something triggers in me, and I feel safe there, and I feel like I'm in control. Du är aldrig nervös? Nej. Jo, det kan jag nog vara. Är du det? Ja, men det är rätt så sällan. Det är ju aldrig någonting som syns på dig att du är nervös. Jag har ju också hört ifrån dina vänner att du kommer alltid för sent och du är aldrig förberedd, och ändå sätter du allt som en... Har du hört det på riktigt? Ja. Nej. Jag är väldigt dålig på att... men jag är väl sån här sista minuten pluggare, tror jag. Och i skolan, var du en sån som hade bra på proven, eller var du en sån som kunde snacka dig till ett bra betyg? Från början var jag den som hade bra på proven. Ja. Sen så på gymnasiet så blev jag lite skoltrött. Så då hade jag väldigt dåligt på proven, men fjäskade till mig ett bra betyg ändå. Men sen gick det ju väldigt bra ändå för dig. Ja, verkligen. Det hände jättefort. Ja. Och trots att mamma och pappa var förtvivlade efter gymnasiet. Jag låg bara i källaren och drack cola och kollade Beverly Hills. I ett år. Och käkade pizza. Sen så ryckte mamma och pappa i mig och sa: nu måste du skaffa ett jobb. Du kan inte bara ligga där nere. Jag gillar att visa klipp där typerna pratar om saker om sig själva man kanske inte skulle förvänta sig av typen. Som att Urbanum-individer kan vara blyga, trots att jag klassar dem som den mest sociala typen. Jag var ju som sagt väldigt blyg och hade rätt så svårt att skaffa vänner. Liksom. Ja, det är så obegripligt att du har varit blyg. Hänger det kvar någonting idag? Ja, men lite gör det nog det. Ja. Jag är inte jättesocial privat. Men det är ibland just på grund av att individen är sällskapssjuk eller har begär efter yttre bekräftelse och att bli omtyckt som gör dem mer nervösa och försiktiga i sociala situationer. Jag var ju extremt sällskapssjuk. Jag ville ju alltid ha folk omkring mig, och det är jag inte idag. Utan 2012 blev någon slags mellanår för mig där jag inte hade så mycket att göra. Och då var jag tvungen att spendera tid med mig. Mm. Och i början så var det jättejobbigt. Vi hade inget gemensamt. Du och du. Konfigureringen kan också spela roll. Där korpus och abstraktum sekundärt kan göra individer mer blygsamma. Mer intressanta exempel bland artister som jag vill inkludera är David Lee Roth, sångare i Van Halen, Vitas och Keiko Kubota, sångerska i Fiction Junction. David Lee Roth, känd för sin extraverthet och till synes outtömliga energi, är ett bra exempel på Urbanums tramsighet.
You all are invited. It's the whole experience of being together, of creating together, performing together, arguing together, that whole camaraderie. Vitas är ett annat exempel på en urbanum som kan likna abstraktum. Det var på grund av att han liknade en abstraktum med urbanum sekundärt som jag ville kolla upp honom. Men insåg snart att han var urbanum primärt med abstraktum sekundärt. Keiko Kubota är den populäraste sångerskan från kompositören Yuki Kajiuras musikgrupp Fiction Junction på grund av sin höga energi och entusiasm på scen. 梶原さん曰く祭りだからここはって言った部分でもあったので、もうここぞとばかりに私も弾けさせてもらっちゃったんですけど、でもね、低音担当の稽古的にはこの曲ものすごく難しくて、実は今回のライブの中で一番低い音を出している曲がこのゾディアカルサインなんですね。で、多分最高潮に盛り上がってて、他のメンバーもガンガン歌ってるところで、ありえないだろうっていうぐらいの、聞こえないだろうっていうぐらいのキーを歌ってるんですけど、それをいかに盛り上がってるところでこう冷静に出すかっていうのを、ものすごいこのライブを重ねてやっとなんかちょっとできたところかなと思ったぐらいですね。私にとっては一番好きな曲でもあり、一番みんなとこう声交わし合って体も乗り合って最高な時間。今後も梶浦さんの難曲にどんどん挑戦させてもらって、自分でこうどんどんスキルアップできたらいいなと思うんですけど、やっぱりこのライブを通して一番学べたことっていうのは、周りにいるメンバーのみんなたちがものすごいクオリティの高い人たちなので、やっぱり負けず嫌いの稽古的には絶対に足を引っ張らないぞってこのライブをさせていただいた初期の頃から、そういうふうに思っていたので、これからはもうどんどんこうみんなと一緒にいい音楽を作れるように、スキルアップできたらなと思いますね。あとはやっぱりもっともっとライブしたいです。こうやって今回のライブの DVD とかを家で見てたりとかすると非常に面白くて香りと私の映像を途中で止めたりとかすると、必ずどっかしら手とか顔とかがものすごい変な方を向いてるんですね。多分香りと私が体を止めていられない体質なので、それはしょうがないとは思うんですけど、ちょっとそういう部分とか見てると面白いな、もっともっとライブでいろんなことやりたいなとか思うし。Urbanum-typer ser förmodligen glädjespridning som kärleksspridning och behagande. Otrevliga, vresiga eller obehagliga känslor kan göra dem fysiskt illamående, och de är allergiska mot negativitet. De är vanliga bland coaching-experter då de inte bara vill vara bäst men även höja sin omgivning. Leo Gurra från actualized.org, Simple Programmer och Nick Nimmin är några exempel. De är även vanliga bland datinggurus. Hallå allesammans, det var Missfascinerad tillbaka med en ny video här på YouTube. Hur läget med er människor på internet? Med mig är det Askalas. Idag är det dags för ännu en ny nyhetsvideo, så kan vi göra något helt galet idag. Som socialt medvetna människor med fokus på sin omgivning och människor sprider de ofta nyheter om andra. Exempel på YouTube är Simon Berneblad som driver kanalen Mr. Sveriges T, där centrala händelser på svenska sociala medier sammanfattas och görs tillgängligt för alla. Hey guys, while I totally love YouTube, there are 10 things that I absolutely hate about it. Let's go ahead and list them off. Okay, so on my last video, I got like 1,000 dislikes, which sucks, but I totally got like 300 subscribers now, so thanks for making me popular! I'm so excited I can hump on a couch.
But hey, what's up guys? Welcome back to the first episode of ReLeafy. Basically, in this series I take all the questions on Twitter with the hashtag ReLeafyBitch and answer them in a video that I might be doing once a week. I don't know, it all depends on how much you guys like this series. So if you guys want more of these in the future and want more facecam videos, just be sure to leave a like, because if this video does extremely well, then I'll probably turn this into like a weekly series. Or I might just kill myself. Fuck you, asshole. You wouldn't be laughing if you were suicidal. Oh my god. I never thought about it that way. Shit. I'm a goddamn asshole. Andra kända Urbanum-youtubers är Onision och Leafy is here. Också kända för sitt sociala skvaller med en stor tendens att förolämpa eller tramsa på andras bekostnad. Vilket också kan vara ett särdrag bland Urbanum-individer, särskilt med meritum eller exitium sekundärt. Att försöka vara andra till lags och behaga kan bygga upp enorm undertryckt fientlighet som läcker ut genom tävlan och att använda andra för att bygga upp sig själv och sin sociala status. Denna uppeggade kaxighet är en bieffekt av energin nödvändig för människoorientering. Deras talförmåga ger dem även ett behov av att prata, vilket kan ge dem en mun som en peraja. Men de brukar alltid uttrycka sig med en viss elegans utan att bli vresig, hatisk eller hotfull. Feminin social förelämpning och baktal med skamseltaktik istället för maskulina kränkningar. Men om det är urbanum-män brukar de bli mer extrema eftersom män är mer extrema i allmänhet. Leafy is here. That Leafy is here. Leafy is here. Leafy is here. Leafy is here's channel. Now that we have Leafy's, maybe Leafy. Leafy is here. Is Leafy. Guys, I think he might actually have a crush on me. I mean, look at that passion in his eyes. I think this dude is straight up in love. This is my vegetarian body! Holy shit. Alright, you need to stop right now. Seriously, don't make me slap you. Onision, or better yet, his secret code name, Super Onion Man. I'm a banana! You're a what? Trying to start shit with basically every person on planet Earth. Theming quality. Long story short, rice gum, human pile of shit. Oh, so Filthy Frank likes running around being a public nuisance. Why does Onision hate everyone? Last but not least, probably making some of the worst videos I've ever seen in my entire life. Just what the fuck at all? I mean, shit, if you go to any of its YouTube channels and search in any popular YouTuber, you're guaranteed to find at least one video, if not 4 to fucking 5. Because if you're a YouTuber and you found any success on this website, this guy, this Onion King, he will 100% make a video talking about you because he's desperate. Based on all the pictures I've seen of him, maybe he's doing us a favor by not inserting himself into the video. Ooh, damn. Did I just get roasted? Like, shit, man, he just straight up called me ugly. Oh my god. How old is this guy again? Fucking 30 years old. We got a 30-year-old man calling me fucking ugly on a goddamn social media website. Like, when I first made this channel, I just wanted to make some jokes. Just have some fun. I didn't want to be the fucking police of YouTube. Straight up like the principal of YouTube or some shit. Fuck that, man. People should be able to criticize another YouTuber because they're doing some stupid shit. Not only because, oh my god, look, he fucked up, guys. Oh my god, look. He made a mistake. He scammed people. He raped kids. He's a fucking pedophile. No, but just for the sake of some entertainment, shit. Oh my god, entertainment at the cost of humiliating someone. Oh, dude, come on. They're putting their video on an internet video sharing website. No one's fucking breaking into their house, recording them jerking off or some shit. Dude, come on. When it comes to YouTube, a big portion of YouTube is people trying to be funny and people making comedy videos, you know, people making jokes, you know, people poking fun at people fucking around. And you know, if you really think about it, YouTube really is the closest thing there is to a huge ass stadium filled with people with a big fat ass stage in the middle where literally every single person in the entire stadium gets a chance to go up on stage, whether they're funny, whether they're shit, whether the people love them, whether the people throw shit at them, they all get a shot, which is honestly pretty fucking cool if you think about it. The closest thing to TV without actually being on TV, and in some cases actually bigger than TV. I mean, to me, not only as a YouTuber, but as someone watching, it's fucking crazy to think that there's people just making silly videos, just with the intent of making people laugh, that have more people watching them than watching TV channels and corporations that pump millions and millions of dollars, all straight into their fucking bullshit just to make it funny, which to me is honestly just fucking awesome. And just as I said earlier, just completely crazy. Urbanum-män kan, precis som Misericordia-män, identifiera sig mer med kvinnor eller kvinnlighet. Föredrar raffinerad maskulinitet lik Misericordia. Kan känna förakt mot överdrivna maskulina uttryck, precis som maskulina typer kan störa sig på feminina killar och fjollighet. Som vanligt skulle jag kunna fortsätta med fler exempel.
Jag hittar ständigt fler Urbanum-individer på YouTube. Jag hade önskat att jag funnit lite fler kvinnliga exempel, men män är ofta mer synliga i rampljuset. Men jag avslutar med den kvinnliga YouTubern Shoe on Head. And if you're one of those brain-dead retards who votes for people based on tokenism alone, fear not, for I am also a woman. As your president, I will remove all the guns. And replace them with swords. It's just so much more badass. I am pro-death penalty. Because let's face it, death is okay. And some people just need to die. I am pro-abortion. Pro-abortion, not even pro-choice. Just pro-abortion. Anti-choice, pro-abortion. I am pro-gay rights. Mandatory all the hot lesbians have to make out with me. Or they get sent back to hell where they belong. En noterbar tendens med Urbanum-individer, som jag noterat, är att de ofta skrattar åt vad de sagt. Politics is dumb. Vote for someone who thinks politics is dumb. Detta, tillsammans med deras högre uttryckskapacitet och verbala förmåga, är vad som kan göra det lättare att separera Urbanum från Abstraktum i fråga om satiriska kommentarer. Urbanum har också större inslag av trams, medan Abstraktum är mer rakt på sak och kyligare. Så det var Urbanum.